Ja, vi glömde ju skrika de här obligatoriska lea, lea, le i starten. Jag filmar rätt mycket igår, det var så jävla tråkigt att spela själv. Ja. Jag sprang och pratade med kameran istället. Så är det en kamera på dig? Fin sträcka. Oh ja. Denna gång. Du menar att jag kanske resonerar annorlunda imorgon? Nej. Imorgon kommer det vara minst lika bra. Ännu bättre energi imorgon. Ja. Så mycket vatten är här då. Ja, jag tror jag tar den här vägen. Ja, du kom igenom ganska enkelt i morse. Ja. Eller vart det blött? Jag vill se dig filma när du gör det imorgon. Jag springer på väggarna som en ninja. Ja. Filmar jag nästan min favoritdel av hela Svenska backen här. Hallå! Ja, men jag tycker det är så, jag vet inte, det är den här tallskogen och... Jag vet inte, det är något speciellt med den stora stenen som vi sprang förbi precis också. Jag vet inte vad det är. Unge 37, 20 kvar. Ja, hur känns kroppen, Fredrik? Det är snart ut faktiskt. Ja. 3 mil till, hur känns det för dig? Ja. Ja, men det känns så, men det funkar. Nu kan vi se Gunnar gegga lera. Ja, det är mycket torrare i år än förra året. Ja. Eller om det är så att det är fruset under med ett lager. Det är dagsljus. Det var bäckmörker här förra året. Ja, klättring, Safjället. Fredrik har slagit på fyrhjulsdriften. Ah, det känns i låren. Japp. Ah. Ja, ännu en höjdmeters topp. Och nya löparkompisar. Tjena! Vad springer ni för sträcka idag? 60. Ja, det är samma som jag. Trevligt. Ni kör inte ultran, eller? Han gör. Du gör. Ja, jag håller på med den här, får se. Ja. Det är en dag kvar, säger de. Ja. Men den är bara lätt. Ja, men det var så Robert skrev upp. 30 uppvärmning, så är det tävling på söndagen och så 90 är det ner joggningen. Nej, ja, precis. Ja, så det är idag det gäller. Hobo Hill. Varför heter den Hobo Hill? Det har jag aldrig fattat. Hill förstår jag, men Hobo. Kolla in i det huset. Förklaring. Vad finns förklaring i huset? Mm. Det är för spook istället. Jaha. Okej. Okay. Ja. Fin vy. Visst. Renoveringsbehov. Ja, då vänder vi ner då. Igen.
Ja, precis. En i taget. Men om ni vurpar och känner att det här skulle vi ha haft på film, då kan ni säga att det har vi. Oh ja, med utsikt. Hallucinationer eller? Ja, en påfågel. Men det är bra att vi har sett dem idag, så inte bara helt plötsligt ser dem imorgon när vi... Lite segen. Då vet vi att de finns på riktigt. Det har varit en skön dag. Ja, verkligen. Skönt att fortfarande dagsljus. Ja, det är också väldigt positivt. Ja! Men där var det stelt. Alltså, estimeringen på tiden. Ja. Ja, en stabil insats. Oh ja. Älskling, vad sa Robert om antal grader på efter andra etappen på trippen? Var det 60? Ja, okej. Okay.